Det dröjde 3 kartor innan Fnatic kammade hem den 3:e semifinalplatsen här på DreamHack. Detta efter en helt sjuk boost på Overpass. Vi har med oss Olof efter matchen. Först måste du berätta, vem var det som kom på boosten? Det var JV som kom på boosten. Vi har haft den nu i några månader och verkligen velat använda den. Det har kliat i fingrarna så att säga, men nu var det ett läge att använda den och det var väldigt lägligt. Det var det definitivt. Varför är det just du som får sitta på den här positionen, denna ära? Denna ära, ja, det är ju så jättesvårt eftersom inte folk vet om det. Men det är ju jag och Freddy som håller A på Overpass, så blir det bara jag. Man kan använda sniper och jag är lite bättre än Freddy just med sniper, så det blir jag liksom. Ja, om vi ska titta på hela finalen i sig då, vi tittar på första kartan, så var det en ganska tung förlust på D2. Det kändes inte riktigt som ni kom in i matchen. Vad var det som inte funkade? D2, det var, vi får såna, någon match där ibland på typ 1 av 10 där vi bara alltså, inte riktigt kör vårt game och vi kommer helt inte i fokus. Vi går en och en och sen vårt spel bygger rätt mycket på att vi sätter våra skott och det brukar vi typ alltid göra, men det var helt off just där och då, ja, det funkade bara inte. Så var det dålig kommunikation, vi var lite fega, någon sprang på, någon trodde att vi skulle stanna och såna där. Det var små fel och gör man små fel i CS så torskar man runt liksom. Andra kartan, Katche, gick det definitivt mycket bättre. Trots att ni fick börja som anfallare så mer eller mindre körde ni över dem. Vad var det LDLC gjorde så dåligt som ni utnyttjade så bra? Kanske, vi är jävligt starka på Kacke faktiskt. Vi känner att vi kan, båda sidorna kan vi göra en riktigt bra sida på. Sen, ja, vi satte våra skott och vi bestämde oss. Nu fan, snacka ihop oss, gör det tillsammans, gå inte en och en. Och så fort vi hjälpte varandra så då gick det bara bättre och sen tror jag att de var inte riktigt beredda på hur vi spelade. Och Prolla har kollat demos och sånt, för jag visste vad de gjorde. Och det kändes bara, det gick som det skulle helt enkelt. Och DreamHack som sin helhet, det här är den 4:e majorn och det blir den 3:e för dig om jag inte... Du har varit på alla, förlåt. Det går till slutspel på alla. Vad skiljer denna majorn från alla andra? Spelet har ju växt enormt det sista året och det är speciellt, jävligt speciellt när man är på hemmamark. Man är inte lika känd eller vad man ska säga som man var när vi... Alltså jag var inte lika känd i LGB som jag är nu kan man säga. Och det är lite roligare att vara här, det är mycket folk som kommer fram och hälsar på en. Och det är alltid kul att spela i en major och sen när det är i Sverige det blir jäkligt speciellt. Nu väntar en semifinal mot antingen Dignitas eller Na'Vi. Matchen kommer spelas nu. Vad tror du om den matchen? Just nu så det, vilka vi möter så känns det som att vi ska vinna den här semifinalen så ska vi ta oss till finalen. Jag vill verkligen till final så det var jättekul. Men just i matchen mellan Dignitas och Na'Vi, vilka tror du kommer vinna där och varför? Jag tror Na'Vi vinner, de är lite äckliga. Har inte prackat, alltså inte äckliga nu, de spelar på ett äckligt sätt. Vi har lite svårt för dem faktiskt, just dem. De spelar jävligt segt och det är inte kul alltså. Jag gillar inte sånt. Och Dignitas tror jag inte, de spelar lite som oss helt enkelt och jag tror att det kan bli lite att de aggar på lite för mycket helt enkelt. Okej, jag önskar dig stort lycka till, tack för intervjun. Måste bara fråga, finns det fler S i den här rockärmen? Det finns alltid fler S. Härligt att höra, några sista ord? Jag vill tacka alla som kom och hejade på oss, det var grymt skönt och det var jättekul och så vill jag tacka våra sponsorer. Tack så mycket.